lot about winning. Just your take lane. The tower. You fucking shit, go! Oh, the tables have turned. Oops. Om jag baitar till. A leading. Yes. Seriöst? What? Up. Alltså, smart Ursa och Volkok. Alltså, wow. Conru ska hucka, han går åt fel håll och skit istället. Ja, lol, han spräckte! Såg du vad han gjorde? Han är låg. Titis. I'm honored. Six at row. Let's kill Rush. Han sitter fast här. Gloria incandescent. Och fortsätter han pusha. Där sitter han. You shall see. Varför healar han mig för? Oh, thank fuck. Big apple. Bring it on, motherfucker. Kom igen då, charge här. Nej, han flög genom väggen. Vad fan? Can't tie your shoes? I can't tie my shoes, but I can fucking dick!